Nu ringer in här igen. Nu ska vi se. Hallå, hallå! Välkommen till Radio Howdy. Vem har vi äran att prata med nu då? Tack så mycket, Jakob Ståhle här. Hej, Jakob! Jakob! Hallå, hey! Jakob! Vad roligt. Det här är Jakob. Jakob Ståhle, det är alltså en mycket god vän till mig. Han är en kollega till mig. Han är trollkonstnär också. Så tjena, hej du. Hej. Jakob Ståhle har redan satt sitt avtryck på programmet fast vi inte har hört honom i programmet förrän nu. Ja, nej. Jag måste känna mig riktigt hedrad. Ja. Som ni hör så kommer han ifrån västkust. Ja. Någonstans. Det är någon slags blandning mellan västgötska och lite bonneblandning så. Ja, Jakob är fenomenal. Han har en kör Jakobi fortfarande eller hur är det? Ja, faktiskt den 15:e här nu i nästa månad så blir det Mr. Jakobi show ute på Bananpiren här i Göteborg. Mm. Annars så jobbar jag mest i egenskap av mig själv. Ja, okej, det går det också. Men ni som är uppmärksamma kanske har sett Jakob. Jag tror det 2 gånger har du varit med i Talang. Ja, men alltid under pseudonym. Ja, just det. Just det. Ja, men första gången var det Jakobi, det vet jag. Jakobi är sån här 70-tals Nisse, vad ska man säga? Förklara lite grann, vad gör du? Alltså, det är hysteriskt. Han studsar in Mr. Jakobi som en 70-tals discofigur i platådojor och tjafs och stora briller och kalufs. Och snackar bred svengelska, påstår sig vara en internationell stjärna. Men man ser och förstår direkt att han är inte riktigt den han tror att han är. Kör som Jakobi, berätta lite grann. Bara presentera Radio Howdy så här. Kan du göra det? Hello and väldigt välkomna till Radio Howdy. Now we're gonna do the fantastic show tonight. Gonna be totally fantastic. Jag har ju sett dig på bild när du har den där utstyrseln och nu när jag fick en röst på det så blev det helt plötsligt väldigt roligt kan jag säga. Jag kan säga så här att vi hade ett samtal innan här vet du, jag måste säga det att skillnaden är jävligt stor mellan de två intellektuellt kan vi säga. Jakobi då, inte Jakob Ståhle. Nej, precis. Ja, exakt. Okej. Jag fattar när jag lyssnar sen. Ja. Det låter bra. Ja, det är bra. Det var en fenomenal kille som ringde nyss, men jämförelsen var inte med Jakob, den var med Jakobi. Ja, exakt. Vi säger så. Ja. Hörru du, och sen så är det roligt att anledningen för att vi tycker det är kul att du är här också, det är därför att vi har ju pratat om dig egentligen, för du är ju grundaren och den som för framåt ateistbibeln.se. Mm. Ja. Och nu, en ständig inspirationskälla. Ja, och så nu sitter du här och har börjat peta näsan lite grann ovanför vattenytan och visa ditt kanske inte ska säga vackra ansikte men ditt ansikte i alla fall. Nej, men det är ju så att jag började twittra som under pseudonym Tokiga bibelord och det tog ju skruv rätt så bra och fick många följare och så vidare och det var roligt. Så det blev ju till slut en sajt och nu ett uppslagsverk och jag har aldrig haft som en liksom genomtänkt tanke att jag skulle vara anonym. Däremot så tycker jag det finns en poäng med att bibelorden får tala för sig själva. Att man inte så mycket funderar kanske på vem det är som lyfter fram dem. Men så fort någon har frågat efter vem jag är, vem som står bakom, så har jag svarat vem jag är. Så och du är öppen på Forum för vetenskap och folkbildning också. Jajamän, det har ju tagit fart på vägen. Jag ska bara stänga av en fläkt. Jag kan säga att ljudkvaliteten är ändå lika illa va? Så du kan ha på fläkten. Jo, det har ju tagit skruv där på Vetenskap och folkbildningsforum. Det är ju 500 inlägg angående ateistbibeln. Så det är ju en del ganska upprörda inlägg också va? Ja, det är typ 2-3 stycken som är riktigt upprörda och hänger upp sig och håller på. Och sen är det ett helt gäng som svarar dem där och jag har varit inne någon gång sådär och skrivit något också. Mm. Ja, du är ganska påhejad där också. Du får beröm för dina svar. Ja, det är ju faktiskt tacksamt för mig att läsa det folk skriver där, förutom de här 3 stycken då, belackarna. Ja, men egentligen är det ganska enkelt va? För egentligen är det ju bara att vara så himla logisk man kan vara va? Och du berättar precis vad som står, det är ingenting mer med det och ändå blir folk tokiga alltså, och går i taket va? Jag förstår ingenting. Ja,
men det är ju lite det jag önskar. Alltså, jag vill ju att det ska bli debatt. Jag vill ju alltså, rota runt lite grann så det tar fart. Alltså, precis som du, John, så är jag, även jag en bekräftelsetorsk. Och alltså. Vad är det du säger? Ja, du, jag ska tacka Jakob Ståhle så mycket. Vi ska ta in nästa samtal. Man vill att det ska ta fart någonstans. Men framförallt att folk ska diskutera de här sakerna och börja fundera över de här sakerna. Så att jag har ju satt också rubriker till citaten där jag ibland har valt att salta på lite och skruva till en ordning för att det ska kanske ta skruv lite grann då. Så att det får jag väl säga att jag har lagt in i många fall en viss, inte alltid egen värdering, utan en helt enkelt skruva till det lite. Men du, vi kan väl göra så, ska vi köra snabbt ett litet tokigt hedord, så kan du vara med här och diskutera det, kan du göra det? Ja. Då kör vi en signatur här som låter så här. Ja, men härligt. Då har jag kollat här på ateistbibeln.se och det är, nu ska vi se här, Efesierbreven kapitel 5 vers 24. Det här handlar om hur den kristna familjen beskrivs. Och det står: och liksom kyrkan underordnar sig Kristus, skall också kvinnorna i allt underordna sig sina män. Jakob, varför väljer du ett sånt här stycke och vad betyder det? Det är för att han, han är sambo. Precis. Och jag har ingenting att säga till om. Det är bara på danskollet jag får styra. Men det är väl också för att Bibeln många gånger visar på en kvinnosyn som är ganska tråkig. Och det var ju Nya Testamentet att hitta detta, och det finns många riktigt kvinnoförnedrande ställen i Nya Testamentet, och det kan vara bra att ha vetskapen om när man står och viftar med Bibeln som det goda ordet, tycker jag. Jag har noterat att du har fler exempel på kvinnoförnedrande saker i Nya Testamentet, men som du själv insinuerade lite skämtsamt då, att det finns så många hushåll där kvinnorna bestämmer, så det kan ju kanske vara lite önsketänkande att, ja, men vi ska minsann göra en helig bok där vi får bestämma. Ja, man kan verkligen undra hur de har tänkt när de har skrivit. Ja. Men jag tycker det är bra, att man fokuserar lite grann här på Nya Testamentet, för att det mesta kritik man brukar få när man tar upp såna här bibelord och såna här grejer, det är det, ja, men det här var ju Gamla Testamentet, vet du, Jesus kom sen och rättfärdig allting, och nu vart det, han tänker på annat, och nu är det Nya Testamentet som gäller, va? Ja, det har du en otroligt viktig poäng, John, och det är de vanliga svaren jag har fått av dem som har upptäckt ateistbibeln då, eller på Twitter, kristna, så har de fäktat högt om att, ja, du plockar från Gamla Testamentet, det är minsann Nya Testamentet, så är det kärlek och nåd, precis som du säger, John. Så därför har jag hela vägen alltid haft minst hälften av bibelcitaten från Nya Testamentet. Så just nu så finns det, tror jag, 210 bibelcitat från Nya Testamentet och 208 citat eller något sånt från Gamla Testamentet på ateistbibeln. Det finns även exempel på det Jesus själv refererar till Gamla Testamentet också, vilket borde rättfärdiga Gamla Testamentet också, om det rättfärdigar Jesus. Ups, säger du? Ups, gör han? Hoppsan. Ja, verkligen. Ja, det finns som ett eget ämne när att Jesus bekräftar Gamla Testamentet. Men du, en annan sak, jag tror vi nämnde det i något Radio House det avsnittet, jag kommer inte ihåg vad vi har pratat om, så ibland så upprepar vi oss, men jag tror att vi pratade om det här med att du brukar få kritik, eller vi får kritik när vi nämner här också, och du också i synnerhet får kritik också, att ja, men det här är ju taget ur sitt sammanhang, man måste läsa före och efter, ja, och sen förstå allt det. Herregud. Ja, oj, det säger jag, det säger du väldigt ofta. Mycket. Jo, nej, men kontext. Men det där kommer de ingen vart med. För att jag har ju länkat varje citat till texten i sin kontext. Och ja, kanske en handfull av de här bibelställena så kanske det blir att man förstår lite bättre att det finns någon smartare mening med det hela, eller vad man ska säga, när man läser då i sin kontext. Men ofta blir det tvärtom värre när du läser de här bibelställen i sin då. Att åberopa kontext är inte till någon hjälp alltid, alltså. Nej, verkligen inte. Senast idag så tror jag la upp ett citat som var hemskt, men när man läser i sin kontext så är det
vedvärdigt. Ändå var det då. Okej. Då kanske du måste läsa hela Bibeln i så fall. Ja, men ja. Sen det är klart, alltså, de oberopar ju olika typer av kontext, och det handlar inte bara om verserna runt omkring, utan också om den historiska kontexten och språkliga och så vidare. Och alltså, ja, vi kanske inte ska gräva ner oss för djupt. Nej, men det är så här, nu är det bara upp snabbt här, så jag har tänkt länge att vi ska göra en riktigt ordentlig intervju med dig och sitta och prata lite grann. Ja. Nu är det bara lite kort. Så här, jag vill bara kort säga, hur mycket lägger du ner på det här? För det här är ju ohyggligt mycket tid, tycker jag. Ja, jag har hållit på ett år, och jag tycker att det räcker nästan som det är, men ändå så fortsätter det och det kommer upp nytt hela tiden. Och jag lägger för mycket tid på det, helt enkelt. Man får ju vara lite av ett både korkad och nörd för att göra en sån här grej, och det är kanske därför ingen annan har gjort det innan heller. men du är ju för detta kristen. Ja. Ja, djup kristen, djup religiös, eller hur? Nej, var det? Nej. Jag har aldrig sett det som en sån heller. Nej, men jag är uppväxt i en liberal i missionskyrkan i Alingsås, i en liberal, ja, både okay. familj och församling. Ja. Och så sen läste du Bibeln och så vart du ateist. Det är som vanligt. Ja, precis. Nej, men jag har ju läst inte Bibeln mer än de verser man fick rekommenderade, och ibland fick man en liten bok eller sådär med förslag på verser man skulle läsa och någon text till. Så där har de, sköter de så jättebra i kyrkan, de plockar fram jättefina bra verser, och jag tycker det är jättebra att man fokuserar på kärleksbudskap och sånt, men det är när man säger att Bibeln står för detta och detta är kärnan i Bibeln och så vidare, och det blir en liten förljugen bild när man väl börjar titta på det på riktigt. Du säger det så bra, Jakob. Ja, det är underbart. Jakob, tack så hemskt mycket för att du var med. Du är vår andra person som ringer in här till Radio Halden. Ja, stort tack, Jakob. Hur känns det? Hur känns det? Ja, det känns stort. Ja, vad skulle du säga? Underbart. Tack så mycket för att du ringde, hörde du, Jakob. Ha det, Jakob. Tack du. Hej du. Hej. Ja, det är ju härligt, alltså, Jakob, alltså, va? Att det är spymat.